ända fram i alla fall till Torsboda virkesterminal är vi på nu, strax norr om Sundsvall. Här ska vi träffa Alva som sitter och kör den där maskinen. Spännande. Det här, jag har hört att det här ska vara en utav, om det är Sveriges största virkesterminal. Det verkar vara hyfsat stort i alla fall. Men jag ska få på mig lite hjälm och varselväst och sen knatar vi ut och kollar lite. De står på kö, alltså det är fullt med bilar på väg in. Det åkte en precis och sen har vi 1, 2, 3 och så kommer en till runt hörnet. Så att hon har ju det hon gör, Alva, som sitter och kör den här, jag vet inte vad man kallar det, virkeshanteraren kanske. Hon har nog inte tid just nu att ta en liten break och snacka med oss, så vi får nog hänga här och vänta lite grann. Men vi passar på att kolla lite medan som kör i alla fall då. Lite synd, för jag har precis skaffat en sån här riktigt liten drönare. Så jag tänkte att jag skulle använda den på sån här avsnitt då. Den här terminalen som är på nu, alltså det är typ 100 meter från flygplatsen. Alltså den ligger så sjukt nära flygplatsen. Så att tyvärr så kan jag inte skicka upp drönaren här då. Det är lite så flygförbud nära flygplatser av förklarliga skäl. Så vi får nöja oss med att gå runt och kika lite från marken istället. Hon har ju betat av, jag vet inte hur många som vi kom, 5-6 stycken kanske. Och det står ju ytterligare 1, 2, 3 till på kö i alla fall tror jag. Så att får väl höra sen om det alltid är så här eller om vi lyckas komma samtidigt som alla timmerbilarna kom. Jag vet inte, men det kan vara så att det är sista lastbilen som rullar in nu utav de som stod på kö. Vi kan ju hoppas. Men det är så kul att se alltså, när det är så stora maskiner som hanterar så små grejer. Liksom. När det trillar ner en liten pinne och hon tar upp den med gripen och kastar in den i högen och liksom pillar till högen och allt sånt där. Det är väldigt mycket så finlir för att vara en så stor maskin. Det är inte bara liksom sleva material utan det är ändå, ja men det är stockar och pinnar och grejer som flyger åt alla håll. Så att det blir lite så finlir också. Det är inte bara ösa på samma sätt som om det hade varit grus liksom.
Nu åkte den sista bilen. Eller ja, sista för nu i alla fall. För det står ingen mer på kö. Så att har vi lite tur då så kanske hon kan hissa ner hytten så vi kan få surra lite. Hej! Till slut så blev det lugnt. Va? Till slut så blev det lugnt. Är det alltid så här stressigt eller? Nej, det kommer i perioder. Det har varit lugnt hela dagen. Ända tills du kom. Nu kommer man upp här, är det bara klättra här eller? Ja. Är det inte sjukt obehagligt att sitta så högt upp? Jo, det var ju det första gången. Ja. Då var det väldigt obehagligt. Har du kört något annat innan? Någon grävmaskin eller sånt? Nej, det har jag inte gjort. Men det är ju samma sak som en grävmaskin. Ja, det är det. Alltså Fast med grip. du har spakarna liksom, Ja. fast det är en grip. Ja, precis. Och du kan snurra den. Kan du göra något mer? Ja, jag kan köra något annat. Ja, just det. Jag kan ju inte tilta den. Nej, precis. Alltså den vad ska man säga? Den liksom hänger fritt så. Ja. Ja, just det. Jag kan köra ner stödbenen kan det bli lite. Ja, just det. Jag såg förut, för du kör alltid med stödbenen nere, eller? Ja. Ja, just det. Men hur, alltså kan det bli så tungt att du vill liksom tippa på något Ja, vis? herregud. Flera gånger när jag la på inre vältan där så lättar man och då blir det ju att man slås Ja, men tillbaka. eftersom du sitter så högt upp så Ja. blir det ju sån effekt av det Ja, liksom. precis. Jag slog sönder telefonen idag också. för Ja, att vad härligt. Den slog tillbaka. Mycket. Men det är det här du gör, alltså de kommer lite i omgångar. Ja, jag lastar och lossar timmerbilar. Ja. Vissa perioder är det mycket lastning. Så Ja, att just det. Då lastar vi bara. Och Ja, just det. så lossning. Men de här maskinerna, alltså de funkar, det är både och liksom, lasta och lossa ja, liksom. precis. Ja, visst. Men alltså hur sitter du och pratar hela tiden med dem i bilarna? Ja, Alltså, då hur- kommer radio. Så Ja, just det. har Jag knapp tänkte, här. ja precis. För de måste ju veta när de kan rulla fram Ja. och allt sånt där Jo, liksom. men de mäter ju in och så drar de kedjorna och så säger de vad de har för sortiment på. Ja, just det. Och så ber jag dem komma antingen hit eller till andra sidan när Mm. de lossar. Men alltså det är ett gigantiskt område. Ja, det är Sveriges största virkesområde. Ja, visst är det det? Ja, det är det. jag hade det på, Ja. jag hade hört det, men jag Ja. kunde inte svära att det var så. Jo, men det är det. Ja, det är det. Mm. Du kan åka upp om du vill. Mm. Håll i dig. Ja, absolut. Kommer du rycka till när vi är längst upp. Så. Ja, just det. Det här härliga gunget som blir när man kommer längst ut. Sådär. Åh, jäklar. Så här uppe sitter du hela dagarna. Ja. Jag rättar till virke och så fick du rätta till efter den här rösten. Ja, det var lite stressigt där och sen Ja. kom man med traktorn och hade en hemmabyggd plog, en stock som bara fräste undan allting. Ja, precis. Nej, men det är ju bra, för annars fastnar ju de här, det var ju dubbelmontag på lastbilarna. Ja. Så att de åker in mellan däcken där Ja. och så låser de sig. Men det är det som är så fränt att se en sån här stor maskin med en så stor grip som liksom hanterar såna här små bitar, såna här fisbitar som bara trillar av liksom och sånt där. Det blir mycket finlir också. Det är inte Ja. bara liksom ösa. Nej. Material, Och speciellt så med det här sortimentet, det är ju Contorta som jag lossar Ja. nu. Ja. Och det är ju det sämsta kvaliteten på Ja, just virke. det. Det är väldigt liksom variation så, eller? Ja. Mm. Här har vi bilarna och då Ja. står det ju sortiment och ja, det är ju väldigt olika. Hur länge har du hållit på med det här då? Ja, sen juni 2019, så det är 4 år. Jag fick anställning direkt efter studenten, första Ja, just det. dagsats. Vad gick Det du var på i gymnasiet då? Transport Okej. på Västermalm. För det här, du räknas som en truck här, eller? Ja, Det skulle jag är säga. något slags truckkort man ska ha för att köra en sån här Ja, som du gör. alltså det är ju ingen speciell utbildning när man Nej. är på inhägnat område som vi är Ja, på just nu. det. Mm. Men ja, Men du trivs då om du har varit här så pass länge? ändå? jag trivs jättebra. Ja. Jag har jättebra kollegor, en jättebra chef. Det är ju så kul att träffa så mycket folk Ja. som kommer från alla möjliga Men känner du vrår. igen alla som kommer med bilarna? Alltså, ni... Nej, inte här, men på Tava känner jag igen. Ja, okej. Då vet man ju alla. Man kan regnumret på de det, är flesta mycket, bilarna. det är mycket snack om Töva nu. Det är en annan terminal alltså. Ja, men det är för att jag det är låter mest som att du där. håller den lite varmare om hjärtat ändå. Nej, men det är nog mer för att jag är där mer och kan mer där. Ja, okej. Ja. Här är jag inte lika Men är det mycket samma koll. typ av maskin där som Ja, du det kör är här? exakt likadant. Ja, okej. Men det är ingenting att flytta emellan utan ni har de maskinerna Ja, nej, på? de är där de är. Ja, Vi har just 2 det. här och så har vi en där borta då. Ja, just det. Terminalen. Har du aldrig varit sugen att liksom prova att köra grävmaskin eller sånt där? Nej. Något som är Nej. mer... Nej? Inte grävmaskin.
Och egentligen vet jag inte om jag skulle tycka det här jobbet var så kul om det inte vore för köra kran tycker jag om. Men alltså jag tror inte jag skulle vilja sitta och köra något annat. Alltså om det hade varit en grävskopa på den där, då tror jag inte att det hade varit samma sak. Utan det är just det här att träffa människorna, göra vältor och fixa och, och känna doften. Alltså du har dina liksom högar som du rör om och pillar till och liksom... Ja. Nej, men nu ser jag den här vältan som jag har gjort nu. Den kommer jag ju få rätta till lite grann. Ja, just det. För annars blir det svårt när vi ska lasta ut. Ja, och när du gör det då, det ser ut som att du tog hela liksom gripen och boxade till lite grann i princip. Ja, precis. Ja, så gör man har lite olika tricks. Ofta så gör man det brukar inte vara så här mycket bilar på en gång, så att då tar man bil efter bil. Men nu var det lite mycket. Ja. Jag tänkte det är inte läge att liksom gå och kissa eller någonting däremellan. Utan de vill ju hem liksom. Ja. Och de har sina körtider och sådär liksom. Ja, precis. Men blir det stressigt då när det kommer så pass mycket bilar och det är bara du som kör liksom? I vanliga fall så är vi 2 stycken. Ja. Men nu är det lite semester. Och sen har vi koll här, det står i tid när de kommer. Ja, okej. Så du kan planera lite grann. Ja. Alltså, du vet, när kommer nästa bil nu då? Ser du det där? 23 står det, men den är ju redan här. Man kanske står och väntar någonstans. Ja, just det. Men du antingen jobbar du imorgon, då börjar du 6. Och slutar 14.30. Ja. Eller så börjar jag 14.30 och slutar 12. Ja, just det. Och det är ett sånt pass du kör nu då? Ja, precis. Men är det varannan vecka eller sånt där? Eller? Ja, precis. Varannan vecka. Och så är vi så att du hinner ställa om lite grann. Ja. Så. Jo, men det gör jag. Ja. Sen, det är ju ganska rimliga tider ändå. Ja. Det är ju inte liksom mitt i natten. Man hinner ju ändå hem så man kan kliva upp på morgonen. Ja, precis. Ja, du slutar inte 5 liksom. Nej, så du sover inte hela nästa dag. Även om du kanske tar lite sovmorgon så liksom. Jag tycker det är jättebra för man hinner hem innan trafiken och man hinner till jobbet innan den här tjocka trafiken också. Så att jag tycker du slipper den här 5-7-ruschen liksom. Ja, precis. Jag tycker det är jättebra. Ja. Men om du inte var det en slump att du började med det här? Eller var du liksom intresserad av det här när du gick gymnasiet? Men jag gick i skolan och där hade vi ju en timmerkran som vi körde lite grann med. Och jag kände ju direkt att det här tycker jag var kul. Och ja, jag vet inte. Det var bara lätt att lära sig. Och sen så ringde de här Rolf Antonsson som jag jobbade åt då. Och sökte dem. De ringde alltså till skolan och frågade om de var duktig eller kunde vara eventuellt bli duktig. Att man är intresserad är ju oftast det som det kommer man väldigt långt på. Bara det finns ett intresse liksom. Då kom min lärare och sa att jag skulle ringa hit och så. Ja, det gick ju superbra. Ja. Sen dess jag var här. Hur lång tid, alltså första gången du hoppade in i den här maskinen, alltså hur var det? Ja, då sa jag att jag aldrig mer skulle köra kran för att det var så himla vingligt och otäckt och allt möjligt. Men som sagt, nu är vi ju 6 meter upp i luften liksom. Ja, visst. Ja, det tänkte jag ska aldrig klara av att köra det här, men det gick bra. Ja. Men nu kör man alltid liksom med hytten på full höjd så, eller? Nej, alltså man får göra som man vill, men ska jag flytta mig så tycker jag ju oftast att det tar ju lång tid att åka ner och sen köra upp igen. Ja, just det. Nu får du en bil. Ja. Var den 23-bilen kanske? Ja, det är det. Men då skickar du ner mig då. Jag sätter en GoPro i rutan på dig så kan vi kolla härifrån hur det ser ut när du lossar.
Var det kvällens sista det där? Ja. Om det skulle komma någon 5 i 12 då? Då stannar jag kvar. Ja. Självklart. Då är det schysst, ja, okej då. För det lär ju hända att det är någon som fastnar någonstans och så kommer de lite sent. Liksom. Speciellt när det är vindkrafter och punkteringar eller... Ja, precis. Ja, jag förstår vad du menar nu med den här lukten. Det är något speciellt med den här lukten alltså. Jag älskar det. Ja, det är ju som en mysfaktor. Ja, det luktar citron eller något. Det luktar skog, natur. Pengar lär ju vissa säga att det luktar också. Ja, men det tycker inte jag. Nej, det är härligt. Men den här, säger du välta? Ja, det här är en välta. Ja. Den här, ska du pilla till den här lite mer nu också? Eller? Inte nu. Nej, inte nu, men du är inte riktigt nöjd med hur den ser ut. Nej. Just nu? Inte den här. Nej. Min kollega kommer nog du kommer föra baka in med den där. Ja. Ja. Så att det ska vara liksom raka fina kanter? Eller? Ja, det ska det vara. Tänkte du innan liksom att du skulle börja köra kran? Eller vart det, alltså när du gick transport? Jag tänkte börja köra lastbil. Jag tänkte säga att det är väl lastbil som de flesta tänker att det är det man vill köra liksom. Men det, ja precis. Men då du får ju lite kran också om du skulle köra timmerbil. Ja, absolut. Ska jag byta jobb då kommer jag börja köra kranbil. Alltså timmerbil. Timmerbil, ja precis. Ja, visst. Men nej, jag tror inte att jag skulle vilja köra lastbil idag. Det är inte för, alltså köra tycker jag väl inte är så kul. Utan det är just att greja med någonting. Det är det som är kul. Men blir det så lite för dig också? För jag känner det när man kör grävmaskin. Alltså man så här, tappar bort tiden lite grann. Det blir så harmoniskt på något vis att sitta och sitta och hålla på och spaka liksom. Och, ja, men man nästan blir ett med maskinen på något vis. Ja men precis. Det beror på också. Men oftast man håller på med tåg eller någonting. Det tar ungefär 4,5 timme beroende på hur många maskiner där. Men att låsa ett tåg, 4 timmar. Ja, just det. Då sitter man ju där och nöter på liksom, och grejer på och lyssnar på någon ljudbok eller sitter och surrar med någon. Ja, precis. Så att det är väldigt, tiden flyger iväg och man hamnar liksom i sin lilla pillvärld. Ja, men det blir så. Vad lossar du helst då? Alltså vad är det roligaste du vet? Ja, motsatsen till det här, contortan. Nej, men det är väl kanske... Vad heter det? Contorta. Det är alltså, det vill man inte ha. Det är liksom... Det är ju ett konstgjort virkesslag. Det växer ju väldigt fort i skogen. För att... Men det är ju bara till för att det ska växa fort och bli massa. Ja, just det. Ja, det är ju ingenting. Man kan ju inte göra någonting av virke. Man kan ju inte göra bord eller brädor eller använda det till något stabilare saker. Ja, just det. Det går ju av nästan bara att kolla på. Ja, okej. Men väldigt fin grantimmer. Ja. Det är ju kul. När det är färskt och fint grantimmer. Det är ju det är kul att lossa och lasta. Men alltså sen om det är lite samma, vad ska man säga, grovlek på materialet också. Är det liksom det ska ju vara samma längd, det ska ju vara samma grovlek. Ja. Väldigt fint FFG, alltså fin färsk gran. Det är ju också härligt. Det kommer med så mycket termer nu, FFG. Ja, fin färsk gran. Ja, precis. Det är det bästa eller? Ja, det och så fint grantimmer. Ja, just det. När du bara så tar i travarna så är det som smör nästan att lossa. Så är det någon som har gjort ett fint jobb att lasta lastbilen bra då. Ja, det är överlägset. Vad är det sämsta med det här jobbet då? Ja, vad kan det sämsta vara? Att man sitter still mycket, det tycker jag inte om. Det är nog det sämsta. Ja, just det. Ja. Men blir det någon gång att du måste gå ur maskinen om du har lagt sig någon pinne? Alltså... Nej. Eller ska det mycket till innan man liksom... Oftast så kör jag ut chaufförerna för att gå och ta bort pinnarna. Eller så får med hjulastan komma och ploga lite grann. Ja, visst. Ja, nej, men ibland så går man ut för att röra sig lite grann. Då kan man gå och lyfta lite stockar för att få röra sig. Men man behöver inte gå ut. Det är ju till fikarummet om man går ut. Är det skönast att köra på sommaren eller på vintern? Jag tänker sommaren, nu är det liksom ljust nästan dygnet runt. Och på vintern blir det ju mörkt. Ja, men det kan ju bli mörkt vid 4 på eftermiddagen liksom. Ja. Nej, jag vet inte. Jag tror att... Alltså jag älskar ju sommaren överlag. Så allt är mycket roligare att göra på sommaren. Ja. På vintern blir det ju lätt att... När jag kör ner stödbenen, vi sätter ju dit som dubbar på dem i patterna så att det blir lite stabilare. Ja. Men är det halt en dag och så vrider man på svängen så här. Då blir det att när jag stannar, då fortsätter undervagnen och snurra. Och har man otur så kan man ju fara antingen ner i diket och tippa eller så rätt in i en hytt. Så att man måste ju vara försiktig. Så det är väl lite... Har det gått på tok någon gång för dig då?
med någonting? Nej, ja, med vagnen som vi har, den råkar jag köra lite för fort med. Vagnen? Vad är det då? Vi hänger på ett släp bakom. På den här? Ja, Jaha. eller den på andra terminalen. Ja. Där har vi ett lastbilsläp som vi hänger på bak på då. När vi lossar tåg eller vill flytta virke så lastar jag mig själv. 2 travar är det. Järnvägsbankar är det på den. Och då hade jag lite bråttom hem en dag. Och då kom jag en kurva lite fort. Så då körde jag och så satt jag längst upp på 6 meter. Och jag svängde, men det gjorde ju inte vagnen. Så att den kom ju och sköt på mig. Så jag fick en riktig åktur där uppe längst upp. Och då var det vinter också? Ja, det var halt. Så att, nej, det var väl... Då gick dragstången. Den blev lite krokig. Men det gick bra. Men få lite så sladd med en sån här maskin när man sitter i en hytt på 6 meter. Det är man inte jättekaxig. Så. Nej. Och börjar den snurra under, då fortsätter ju den över och snurra. Så att det var lite... Jag fattade ingenting vad som hände. Nej, men det var en upplevelse. Men annars har det väl inte varit något, tror jag. Du pajade telefon idag, sa du? Ja, den pajade. Det gungar till lite grann. Ja, visst. Han lättar på stadbenen. Ja, just det. När det slår tillbaka då kan man få en annan sak i huvudet. Men du kan, så länge man drar lite mjukt översiktligt, så du kan ta en full näve och sträcka ut dig fullt. Ja. Utan att du tippar omkull liksom. Nej. Jo. Nej, men alltså han lättar ju på stödbenen. Men när jag släpper knippet då... Ja, då gungar du tillbaka, ja. Just det. Så det är lite balans. Nu ska jag provköra den här, tycker du? Ja, absolut. Måste jag upp på höjd också då? Japp. Okej, ja. Det är, Nej, men det kommer gå bra. Det är som att köra grävmaskin, som sagt, fast med grip. Fast med grip och 6 meter upp i luften? Ja. Vi provar. Men alltså... Ja, just det. När du åker upp sen, då ser du den lite bättre. Ja, jag tycker att du ska åka upp nu. Då har du en liten knapp där. Jag väntar bara på det här gunget som blir. Sådär. Nu är du fullt uppe, eller? Ja. Inte så högt upp, eller? Vad känner du? Och så ska man gärna vara mitt på den också då? Ja, hitta balansen. Typ där då, eller? Ja, det ska jag tro. Ja, där. Vad gör du nu då? Går det bara rätt ner? Jag ska öppna lite till. Ännu mer? Jag gillar att du säger jag hade gjort så här. Ja, men nu kanske. Ja, men den där är nog bra. Nej. Och så nyper. Och så drar jag lite sakta uppåt medan du nyper, ja. Oj. Bara nypa. Så kan du lägga det där borta till höger. Till höger? Ja, där borta. Var det så att du flyttar den? Ja, men då har jag flyttat en bit eller vad? Och det här menar du? Nej, inte mer. Så du får köra ut lite. Så du vill att det ska gunga till? Ja. Alltså. Ja. Men jag tycker det går väldigt bra. Där. Men när du släpper ner det då, försöker du komma ner? Nej, jag lägger nog ner det först. Ja. Där börjar jag öppna. Och då rullar det ut samtidigt som jag lägger ner det. Då får man liksom följa, alltså sänka gripen lite till nu då. Ja, just man det. Följer med. Nu ser jag direkt vad jag vill göra. Du ser den där lilla killen som sticker ut där, va? Ja. Absolut. Nu får du boka till den. Ja. Slår du till den. Dunka in den. Bra. Tack. En till. Bra. Alltså jag har så tungan rätt i munnen, va? Snyggt. Tack. Kan man åka ner nu? Ja, det är du som styr. Där borde det vara. Här var det så. Alltså går den så där fort? Ja. Om du sänker varv går det ju saktare. Ja, men alltså det blir det där gunget ändå, hur man än gör. Alltså man känner inte det nästan. Jag känner det jättemycket nu, kan jag meddela. Ja. Vad skönt, nu är vi typ på marken igen. Ja, nu är det bara någon meter kvar. Men du kör alltså omkring när du är där uppe också? Ja.
Spännande att prova. Jag kör hemåt så får du gå och lägga det. Ja, tack för titeln. Tack.